God dag och varmt välkomna till en ny vlogg. Jag är på plats i Malmö för lite jobb med Nock och så vidare. Jag hade filmat ett intro från Norrland men råkade radera de första klippen. Så att det här är introt, nu sätter vi igång. Ser ut att ha ett bra väder då liksom. Känns lite vårigt om man jämför med vad jag kom ifrån igår. Och om någon undrar kring påsen som hänger här så är det två av mina matlådor. Jag har ingen kyl här inne, så då får man göra så vinterhalvåret i Sverige. Hänger ut skiten så att det håller sig svalt och fint så man kan käka det sen. Har dratt in med frullen precis, suttit och jobbat lite, ska iväg och dra ett pass. Behöver träna ryggbiceps för att få det här gjort den här veckan. Sen ska vi mot arenan, så att ja. Först ska jag gå ut och köpa en Nocco dock. Jag hade inte med mig några av mina egna sponsrade, så då får man betala gladeligen. Alltid fel håll. Stortorget, Malmö. Två nätter här då. Jag såg att jag har två Nordic Wellness ganska nära. Och det ena såg ut att ha lite mer så här, ja, med här med maskiner och sånt. Så att jag satsar på det. Så ska vi se om vi hittar dit. Att jag sa att det var vår ute, att det såg ut som det genom fönstret. Det var en stor fet lugn i alla fall. Det blåser svinkallt alltså. Aj, aj, aj. Kolla vad man ser här på hörnet. Tydligt skyltat. Det blir bra. Det ser rätt stort ut också. Ja, det ser riktigt stort ut. Det blev som ni såg inte en Nocco utan en tyngre PVO idag. Så en annan samarbetspartner till mig. Men det är kul att se när det finns ute på klubbar och så vidare. Ser också ut att vara ett bra Nordic Wellness. Så att, det ska bli kul att köra igenom ett pass här nu. Innan man ska spela hockey också. Det blir en ganska aktiv dag idag igen. Gymmet ser riktigt, riktigt bra ut. Finns en hel del hoistmaskiner och sånt. Lite life och sånt. Någon hammer också. Så att det kommer att bli ett bra pass här. Vill ni se mer träning och sånt på kanalen, både med mig och Denise, kommentera det här nedan. För nu kommer jag lägga undan kameran, fokusera på passet, köra igenom. Klar med passet och gymmet får helt klart godkänt. Lite extra pluspoäng för bemötande i reception. Hon var svintrevlig. Visade direkt omklädningsrum, hur gymmet såg ut och så vidare. Supernice planlösning och helt suveränt ljusinsläpp. Det är så här stora skyltfönster runt hela gymmet. Så att, ja, riktigt nice. Där man har högre krav på när man har varit med i gymsvängen så länge som jag har varit, det är liksom maskinparken. Den är lite fattig. Det är lite för lite av de bra grejerna. Men det duger för att träna. Dra igenom ett pass liksom ryggbiceps när man är på turné så här. Så att overall ett jävligt bra pass. Och nu så såg jag att jag hade en ICA-butik här. Undrar att man går in på den då. Är det där eller? Ja, vi testar. Ja, vad ska jag ha för något? Kylklampa kanske om det finns. Jag kan ta med mig maten till arenan. Försöka sköta dieten så gott det går de här dagarna. Nice område det här ändå. Karoli eller något heter det. Jag vet inte. Så länge sedan som jag hängde där nere. Jag hängde mycket nere i liksom Malmö och Limhamn förut, typ 10 år sedan med Clara och Evelyn. När de körde blogglivet, då blev det en del resor ner och, ja, men för att träna och hänga och liksom, ja, men allmänt, bada och sånt. Vart är en trän? Jag orkar inte. Ursäkta, vart kom jag in på ICA-butiken? Är det ICA-butiken? Går jag runt så då eller? Går okay. Ja. Ja, jag in så, ja. Okej, jag kikar, jag hittar inte en trän. Ja, men då går vi tillbaka och letar. Tack. Nu så. Nu. Vad är ett köpcentrum typ? Det fattade inte jag och såg inte jag heller. Vad ska vi se då? Vi ska vara på arenan 13.30 för samlingen för matchen. Så att vi ska bara springa igenom här. One eternity later. Ja, det är väl klart att det inte finns kylklampar. Det är första gången jag ser det i en sån stor butik att det inte finns. Så offrar vi 10 minuter onödan. Tillbaka till hotellet. Här, Scandic Kramer eller vad man uttalar det. Här är min sida, fasad. Så ser man alltså påsen hänger utanför fönstret där. Och jag fick inte tag i där mitten. Jag fick ju inte heller tag på några kylklampar nu. Så där, svidit om till knockoutfit. Dags för jobb. Skridskorna tar sjukt mycket plats för en egen påse liksom. Kolla här, hur mycket grejer jag ska ha med mig.
Men ja, jag ska försöka sköta kosten så gott det går idag också. Jag är ju på någon slags diet, så jag har med mig nötfärs. Jag har nog dra i mig 100 gram nu. Så ska jag äta 100 gram sen också. Men jag vill liksom inte ställa mig i kassen och spela hockey och vara för mätt. Det är en vidrig känsla, samtidigt som man inte vill vara hungrig. Stora problem på denna jord. Ruggigt stort här. Första gången är den här arenan då. Så se om vi kan hitta mina kollegor. Vad säger du, Gustav Ode? Lite halvtid, vill du be om ursäkt lite för att det inte är klart än? Färdigt än. Okej, okay, här är i alla fall... Ja, men jag kan väl köra en liten tår. Här är i alla fall våra yta som vi har. Vår yta som vi har. Barbells där och Nocco där. Lite CCM-prylar och Better Hockey. Här ska vi väl dribbla lite sen. Och nu måste jag känna på puckarna som folk ska skjuta på mig med. Jag tog extra år där. Det här är väl inte skung med puckar? Det måste ju vara någorlunda utmaning. Men, det här kommer ju göra ont på magen och så. Det här kommer göra svinont. Men alltså, jag har ju ingen magplatta. Tänk dig den här liksom. Alltså, det kommer göra svinont. Nej. Alltså, vad har jag gjort för att förtjäna det här? Jag tycker att jag har varit svinsnäll senaste åren. Säljs för lite Nocco. Va? Säljs för lite Nocco. Ja, men liksom... Vad jag svär nu till. Det här, jag vill inte vara hit. Jag vill stå här och köra här. Okej, krysset, Gustav, är du med? Nej, jag är inte ens nära. Hallå, gänget! Va, hur mår vi? Vet du vad det känns som när man kommer bakom här? Lite som när mössen håller på Askungens klänningar, va, på julafton. Precis den känslan får jag här. Det är så där vi jobbar här. Och Gustav, det är du som är Askungen då. Så att, tydligen så hade jag missat samlingen precis i entrén. Så att nu springer jag i kapp dem och ska ner i omklädningsrummet. Sen är det dags att börja stretcha baksida lår, stjärtmuskulatur och ljumskar. Annars så kommer den här aftonen sluta bedrövligt. Mäktigt. Det är riktigt mäktig arena alltså. Shit vad nice. Ha. Förstår man att bröderna Sylvegård trivs. Bort finns rimligheten någonstans i det här. Ska Alsenfeldt vakta ena kassen och jag ska vakta ena. Alltså, Rebecca, du är ju fotboll egentligen, men förstår du hur orimligt det är? Nej, men alltså, jag tror dagens liksom, så nivå på dig, du kommer hålla kassen. Jag har ju vargen, jag har ju dig framför mig. Yeah. För att, jag menar, målvaktsmatchen, den är allt annat rättvis. Hej. En gammal J18 Division 2 målvakt mot en, ja men, ganska nyligen. Ja, men vi var... Stark lagkapten. Ja. Ja. Är det vad vi ska leva på eller? Det lever vi på. Bambel, är du taggad eller? Svintaggad. Va? Skulle haft tjejdamassan. Eller hur? Är du samma lag som Karin eller? Jag ja. Våran baljan. Vad tror du? Alltså grejen är att han har helt nya skydd så jag är lite orolig alltså. Han spikar. Ja, otroligt. Har du med på dig? Absolut. Kolla, det här om man ska slåss igen. Sätter man han i bak som inte kan dra tröjan. Men jag tror inte någon som orkar på mig ändå. Bella säger att du spikar i mål idag. Ja, det får vi se. Släpper 5 på 16 skott. Det är hockey, svensk last på det. Efter allt jag sett nu i vinter. Så på uppvärmningen, jag tycker de ser lite rappare ut gula faktiskt till skåpning här. Så jag tror att de kan vinna Hugosson så jävligt skärpt ut. Det här blir fint. Det tror jag, det blir skitkul i alla fall. Hoppas ingen gör illa sig bara. Titta!
Oj, oj, oj. Jag kan inte bromsa, så jag bromsar så här. Back! Varg, det kunde varit en utvisning på det där. Ja, det gäller att lura motståndaren lite grann. Ge och ta, ge. Minuterna går nästan lika sakta som när man väntar på mat i mikron. Nästan. Det är inte långt ifrån. Så. Det är ingen bra eller vadå? Det är ju sjuka lag. Liksom, kan man alltså Fält spelade SHL för typ 10 månader sedan. Jag spelade Gjörton Division 2 för 15 år sedan. Det är liksom nivån som de här två lagen, hur man har satt ihop det. Så någon har fått betalt. Ja, inte är jag i alla fall. Nej, inte jag. Ja, jag har väl lite betalt. Nej, jag är bäst på plan så långt. Ja, det tycker jag också. Du har inte gjort ett misstag. Du har inte syns, det är bra. Missa inga offside eller icing eller så här. Nej. Ja. Men det vänder. Vill du byta sida? Det spelar absolut ingen roll. Nej, det blir lite längre åka. Skit i det. Nej, skit i det. Ja, fy fan. Sofia, hur känns det? Otroligt. Det var ju första målskytt som drog igång det här, så vi kom i fatt. Ja, ja, ja. Ombytt och klar för lite Montejobb Nocco. Skönt att vinna på straffar. 3 av 3 räddade. Det är bäst när det gäller, så vi jobbar. Och ja, nu springer vi upp till Nocco-monten igen. Okej, så nu så är matchen igång. Det är den här första perioden. Jag står här i monten igen och så här ser det ut. Jag tänkte bara visa vad vi gör. Här var ju tanken att man skulle skjuta på mig då. Något som vi fick tänka om, för att puckarna, de var som jag sa, de är för hårda. Jag fick prova att skjuta på Sil och hon tror att hon kommer att ha ett blåmärke imorgon. Ja, det tror jag. Det är svårt att få ta när man jobbar i Monten med Nocco. Så att vi har ju mästarnas mästare, reaktionsförmåga, och så har vi sådana här Better Hockey-platter som man kanske har dribblingsstämning på och får på. Och i övrigt så är prova produkter och det. Så att vi, just nu så väntar vi bara in periodpausen, så att det kommer lite mer folk här, så vi får surra lite, bygga varumärke och så vidare. Det ska bli kul. Så där då, packat och klart. Gårdagens event, 10 av 10, både partnerhockeyn och Monten. Dags för mig att dra vidare. Vi passar på att tacka er för att ni har kollat på den här vloggen. Vill ni se mer Nocco-relaterat och sånt, så är det bara att kommentera nedan. Vi ses snart igen. Hej!